Hej! Vad gör ni? Mår ni bra? Sitter ni ner? Allvarligt talat, sätt er ner. Ta 5 minuter, ta en stol, slappna av. Slå er ner. För jag tänkte att vi skulle gå igenom lite viktiga saker idag. Den här videon gör jag i samarbete med Sida. Och har ni aldrig hört talas om Sida så är det Sveriges biståndsmyndighet som arbetar för att människor som lever i fattigdom och förtryck ska få det mycket bättre. Ni vet ju allihopa att jag verkligen brinner för ämnet feminism. Alltså don't even get me started på det här ämnet för jag blir så jäkla uppstissad varje gång. Och idag tänkte jag göra precis en sån här uppstissad video. Eller typ en sansad men ändå uppstissad video. För det jag tänkte prata om idag engagerar mig typ lika mycket som feminismen gör. Så lyssna nu, för det här är fan viktigt. Allmänbildning is coming your way, people. Fråga! Har ni hört talas om de globala målen? Oj då. Jaha, okej, där ser man. Nej, inte jag heller. Och jag hade inte gjort det fram till för typ ett halvår sedan. Eller jag hade hört talas om dem, men jag hade liksom ingen aning om vad de innebar eller hur de hade uppstått eller whatever. Men det är precis därför jag gör den här videon idag. För att jag är väldigt stolt över att få säga att jag är ambassadör för de globala målen och idag ska vi snacka om dem. Så här ligger det till. För ganska exakt ett år sedan så kom världens ledare överens om 17 mål om hållbar utveckling. För att vi helt enkelt måste skärpa oss. Let's break it down. Vi är fett oschyssta. Både mot varann och mot miljön. Så dels är dessa 17 mål som är till för att göra situationen bättre i typ länder där vatten är en bristvara eller länder där folk inte har möjlighet att utbilda sig. Men det är även mål för typ oss här i Sverige. För om inte vi blir mer jämlika och om inte vi börjar bry oss mer om miljön, då sabbar vi ju både för oss själva och för alla andra. Och det där är bara taskigt. Och då kanske ni undrar, vad är detta för mål då? Well, bam! Här har vi dem. Typ rent vatten, fred, ingen fattigdom. Alltså, vi skulle kunna säga att detta är basic human rights. Men folk har fortfarande inte rätt till det. It's fucked up. Så planen är att dessa globala mål ska nås fram till år 2030. Då är jag 36 år gammal. 36 år gammal. Då hade det varit trevligt med typ en ohotad miljö och lite jämställdhet. Och såklart att ingen i världen ska behöva leva i fattigdom om inte det nu är för mycket begärt. Nej, för vet ni vad? Det är inte för mycket begärt. Det här är inte som de målen man satte i högstadiet när man skulle printa ner vad ens mål med terminen var och så svarade man MVG i allt. Och man vet att det här kommer fan aldrig hända, men vad är det för fel med att drömma lite? Nej, inget sånt. Detta är mål som kommer ske om vi följer planen. Varje land har sin egna plan och om våra politiska makthavare följer planen med de globala målen, då skulle detta innebära slutet på extrem fattigdom, ojämställdhet och klimatförändringar inom loppet av 15 år. Generalsekreteraren i FN, han heter Ban Ki-moon och han har sagt så här: vi är den första generationen som kan utrota fattigdom och den sista som kan bekämpa klimatförändringar. Alltså det där slår en som en stol i facet. Haja! Det är så hoppfullt och så domedagigt på samma gång. Jag vet inte hur jag ska känna. Men let's get real. Vi har varit så jävla kassa med miljön. Jag menar, vi kan ju om vi vill. Uppenbarligen, för år 2000 så sattes målet att halvera andelen människor som lever i extrem fattigdom fram till år 2015. Och det målet nåddes 5 år för tidigt. Det är som när man får en hemläxa och för en gångs skull typ gör den samma kväll. Man bara, var det så här lätt? Varför har jag inte gjort så här förut? Och så råkar man då glömma bort att man på samma gång hade den där feta inlämningen om miljön. Just det. Och den failade man ju. Brutalt. Ett annat mål från år 2000 var nämligen att minska koldioxidutsläppen. Ouch. Idag släpper vi nämligen ut 50% mer koldioxid än vad vi gjorde för 20 år sedan. Fy fan! Skärp oss! För inte speciellt länge sedan så var jag konferencier på ett forum som handlade om de globala målen. Och då blev jag ombedd att i mitt inledningssnack lyfta fram det som jag tycker är mitt personliga favoritmål. Och jag tänkte liksom direkt på, ni vet, när Zlatan gjorde en bicicleta. Alltså, oh my god! Har ni sett ett så snyggt mål förut i era liv? Nej, jag trodde inte det. Bästa målet någonsin, och jag gillar inte ens fotboll. Och sen blev det lite dålig stämning för de syftade tydligen på de globala målen. Man bara, jaha, men säg det då. Så mitt personliga favoritglobalt mål är nummer 5. Det handlar kort sagt om jämställdhet mellan alla kön och om att stärka kvinnors position i samhället. Och det är såklart skitviktigt med alla målen, typ som de om fred och rent vatten och så vidare och så vidare. Men som sagt, ingenting får min hjärna att vibrera på samma sätt som könsdiskriminering gör. Vilket ändå lät otippat romantiskt. Men det är det inte. Högst oromantiskt. Och på samma gång så går ju alla mål
hand i hand. Till exempel så här, om det inte finns rent vatten, vilket är mål nummer 6, då kommer det ställa till det som fan för alla livmoderbärare som när de har mens hindras från att gå i skolan, vilket är mål nummer 5. Och vi kommer inte kunna uppnå mål nummer 3 som handlar om hälsa och välmående om unga flickor gifts bort och tvingas bli föräldrar och mödradödligheten fortfarande är stor. Fattar ni vad jag menar? Man får liksom kolla på alla de globala målen och sen själv hitta det som man känner liksom yes! Det här är bra skit. Det här brinner jag för och det här kommer jag kämpa för. Och nu inser jag att det låter som att världen kommer gå under typ imorgon. Och så är det inte. Parentes, vad hade ni gjort idag om världen gick under imorgon? Jag hade typ hyperventilerat i en papperspåse. Och kanske hoppat fallskärm, för fan vad coolt det verkar. Det känns som att man läser om katastrofer och konflikter hela tiden. Och då är det ganska naturligt att tycka att det känns som att allting är på väg åt helvete. Men världen blir faktiskt i sin helhet bättre och bättre. Som jag sa förut så har fattigdomen halverats på 10 år. Men visste ni att även mödra- och barnadödligheten minskar? Att antalet människor som dör i AIDS också minskar. Och att fler barn än någonsin, speciellt flickor, får börja skolan. Det är ta mig fan hoppfullt! Världen har faktiskt blivit enormt mycket bättre på bara 20 år. Men ändå så verkar det som att de flesta svenskar har kvar den världsbild som stämde på 90-talet. Vet ni till exempel vilket land i världen som har flest andel kvinnor i parlamentet? Man bara kan det vara Sverige? Eller Norge kanske? Eller vad tror ni om Frankrike? Rätt svar är Rwanda. De har 64% kvinnor i sitt parlament. Men Sverige är fortfarande fett bra. Vi har 44% kvinnor i parlamentet, vilket innebär att vi är mer eller mindre så jämställda som det går att bli. Och den här då? Vet ni vart det föds flest barn per kvinna om ni får välja mellan Bangladesh eller Södermalm? Rätt svar är här! På Södermalm i Stockholm. Här föder vi 2 barn per kvinna. I Bangladesh föds 1,9 barn per kvinna. Vilket i och för sig också är 2. Men de är fler där som föder 1 barn och då drar det ner. Ni vet hur ett genomsnitt funkar. Det jag försöker komma fram till är att även om man går med fet ångest över att man själv tydligen tillhör några av de absolut rikaste i hela världen och man bara mitt studiebidrag räcker inte så jävla långt och sen så skäms man för att man överhuvudtaget tänker så, för tänk då hur jävligt de som inte ens får gå i skolan har det. Även om man känner så håller världen på att bli bättre. Världen är antagligen redan mycket bättre än vad vi och våra fördomar tror. Man får liksom komma ihåg det. Så okej, den här videon börjar bli lång. Vad är det jag försöker säga? Jo, de globala målen för en hållbar utveckling och för mänskliga rättigheter, de kommer bara att funka om vi ser till att våra makthavare försöker uppnå dem. Och det är ganska svårt att kämpa för sina rättigheter om man inte ens vet vilka de är. Så om vi lär oss om de globala målen, om vi pushar för dem och om vi sprider dem vidare, så kommer världen vara en ganska mycket trevligare plats år 2030. Och det var ungefär det jag ville få sagt med den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt att det var intressant. Och det var faktiskt allting jag hade för den här veckan. Ni får ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa måndag. Hej då!